Och jag tycker formen den är bra på vår lag. Det kändes som att vi är picky efter den här landslagspaus och vi har fått tid till att återhämta oss lite mentalt också. Så jag tycker det är en bra form och vi ser fram emot imorgon. Absolut vårt sammanhåll som lag och att vi står samman till det sista och vi jobbar stenhårt för varandra. Och att vi är bra defensivt, det är svårt att göra mål på oss. Absolut, de er bra på att hålla i bold, og så klart, de har mange individuelle kvaliteter og kan afgøre matcherne, så, der, så man skal være redo i 95 minutter, når man spiller mod dem. Det bliver en tough match. Det beror også lidt på vejret, tror jeg, hvor matchen kommer at være. Om det kommer til at være højt tempo hele matchen, eller om man må tage det lidt lun. Men absolut en tough match, og forhåbningsvis. Okay, lidt her. Forhåbningsvis så bliver det også en spændende match at kolde på, og så håber vi på, at vi kan overraske. Kampre, den er svær. Altså, jeg håber jo lidt på, at vi vinder kampre 1-0. Se vi så. Håber det.